för att fullfölja kyrkans uppgift. Bibeln använder ordet förvaltning och beskriver den kristnas roll i kyrkans uppgift. Det Nya testamentet använder två ord för en förvaltare. Det första ordet, epitropos, används 2 gånger. Epitropos betyder en människa åt vilken något har anförtrotts. Ordet omfattar idén att man är ansvarig inför den högre myndigheten som gav förtroende uppdraget. Det andra grekiska ordet, oikonomos, används 12 gånger. Oikonomos talar om tjänst i ett hushåll. Det betyder en som sköter en hushåll angående mat eller dryck. En oikonomos var ofta en slav som gavs ansvaret för sin herres pengar, ägodelar eller andra slavar. Kom ihåg Josef i Potifars hus. I fråga om båda orden ägde förvaltaren aldrig det som han skötte. En förvaltare hade mycket frihet och gott fiende angående hur han använde vad han hade anförtrotts åt honom. Men han måste redogöra för hur han använde det. Kristen förvaltning är att den kristna använder sig själv och vad Gud har givit honom för att uppfylla Guds frälsande uppgift i världen. Den är att troget sköta Guds egendom för att uppföra uppgiften som han har anförtrott åt oss. Gud säger för han vill att vi gör hans egendom. Skriftens lärarna angående Guds gåvor. Gör på de följande linjerna upp en lista över alla ägodelar som ni har som Gud inte har givit er. Du kan börja det nu. Färdig? I det överblivna utrymmet skriv alla ägodelar som ni kommer att ta med er när ni lämnar världen. Did you have enough room? Hade ni nog med plats? Gud är ägaren av allt eftersom han skapade allt. Psalm 24, Kalle? Jorden och allt som uppfyller den tillhör Herren, världen och det som bor i den. Ty han har grundlagt den på haven och givit den fäste och strömmande vatten. Psalm 50. Jag vill inte ta tjuvar ur ditt hus eller bockar ur dina fållor. Ty alla skogens djur är mina, boskapen på de 1000 bergen. Jag känner alla fåglar på bergen. Allt som rör sig på marken är mitt. Om jag hungrade skulle jag inte säga det till dig. Ty hela jorden är min med allt den rymmer. So everything belongs to God because first of all he created it. Så allting tillhör Gud. För det första därför att han skapade allt. I en särskild mening är Gud ägaren av den kristna eftersom han köpte oss med Kristi blod. Första Korinthierbrevet 6, 19 och 20. Ni tillhör inte er själva,
Ni har blivit köpta och priset är betalt. Så förhärliga då Gud i er kropp. So we are doubly God's. Så vi är Guds egendom på två sätt. Tillhör Gud på två sätt. He created us and then he bought us back through Christ's blood. Först skapade han oss och sen återköpte han oss med Kristi blod. Många bibelställen talar välsignelserna som Gud har anförtrott åt oss. Andra Korinthierbrevet 8:9. Ni känner ju vår Herren Jesus Kristi nåd. Han var rik men blev fattig för er skull, för att ni genom hans fattigdom skulle bli rika. So first of all there are the spiritual blessings, andliga välsignelser, som förlåtelse, evigt liv och så vidare. Psalm 139. Vers 13-14. Du har skapat mina huvuden, du sammanvävde mig i moderlivet. Jag tackar dig för att jag är så underbart skapen. Jag underbara är dina verk, min själ vet. Det finns många världsliga välsignelser som god hälsa, talanger och så vidare. Psalm 145. Hermany. Allas ögon väntar på dig och du ger dem deras mat i rätt tid. Du öppnar din hand och mättar allt levande med nåd. He gives us what we need for life each day in this world. Han ger oss varje dag vad vi behöver för vårt liv och uppehälle. Första Krönikaboken 29. Rikedom och ära kommer från dig. Du råder överallt, och i din hand är kraft och makt. Det står i din hand att göra vad som helst, stort och starkt. And whatever wealth, whatever honor, whatever good comes to us from God's power and glory. Oavsett vad vi kommer i åtnjutande av, vad vi äger och har, om det är ära eller rikedomar eller makt, så kommer det från Gud. And then there are special gifts that he gives us. Sen finns det särskilda gåvor som han ger till oss. Something that makes each one of us different from everybody else. Special gifts. Gåvor som gör var och en av oss unika. Romarbrevet 12, 6-9. Vi har olika gåvor, allt efter den nåd som vi har fått. Den som har profetians gåva ska profetera i överensstämmelse med tron. Den som har gåvan att tjäna ska tjäna i sin uppgift. Den som undervisar ska undervisa i läran. Den som förmanar ska göra det i den uppgiften. Den som delar ut gåvor ska göra det utan baktankar. Den som leder församlingen ska vara nitisk, och den som utövar barmhärtighet ska göra det med glatt hjärta. And so James brings us to the summary of this Bible truth. Och sen summerar Jakob denna bibliska sanning för oss. Jakob 1:17. Ja. Allt det goda vi får och varje fullkomlig gåva är från ovan och kommer ner från Gud, hos vilken ingen förändring sker och ingen växling mellan ljus och mörker. Alla kristna har givits gåvor från Guds nåd som vi ska förvalta pålitligt. Första Petrus 4:10. Tjäna varandra var och en med den nådegåva han har fått, som goda förvaltare av Guds mångfaldiga nåd. Och Första Korinthierbrevet 4:2. Av en förvaltare krävs att han visar sig pålitlig. Pålitlig förvaltning resulterar i lov och härlighet för Gud som har frälsat och välsignat oss. Jesaja 43:21. Det folk som jag har format åt mig ska höja mitt lov. Första Krönikaboken 29. Vers 10-14. David lovade Herren inför hela församlingen. David sade, lova David till Herren. Dig, Herre, tillhör storhet och makt, härlighet och glans och majestät.
Ja, allt vad i himlen och på jorden är. Ditt, o Herre, är riket, och du har upphöjt dig till ett huvud över allt. Rikedom och ära kommer från dig, du råder över allt, och din hand är kraft och makt. Det står i din hand att göra vad som helst, stort och starkt. Så tackar vi dig nu, vår Gud, och lovar ditt förhärliga namn. Ty vad är väl jag och vad är mitt folk, att vi själva skulle förmå att ge sådana frivilliga gåvor? Nej, från dig kommer allt, och ur din hand har vi gett. David considers it a privilege to be able to give gifts back to God. David ser det som ett privilegium att få chansen att ge gåvor tillbaks till Gud. It was all God's in the first place. Alla var Guds till att börja med. And it's God's blessings that he has entrusted to us. Och det är Guds välsignelse att han låter oss få del av de gåvorna. Han har gett dem till oss i förtroende. And now what a wonderful blessing that we can take what he has given us and give it back to his glory. Och vilken välsignelse det är att vi får möjlighet att använda de gåvor som han har gett till oss för att lova och prisa honom. Ge tillbaks dem till honom, till hans ära. He honors us by accepting our gifts and allowing them to be used for his service. Så det är så att han hedrar oss genom att acceptera våra gåvor och att acceptera att vi använder dem i hans namn. I think this would be a good place for us to break for a little lunch. Nu tycker jag att vi tar lunchrast. Sidan 9. Lagen tjänar som förvaltarens spegel och en trottoarkant. Den första och största budet. Andra Moseboken 23-5 talar. Du ska inte ha andra gudar vid sidan av mig. Du ska inte göra dig någon bildstod eller någon avbild av det som är uppe i himlen eller nere på jorden eller av det som är i vattnet under jorden. Du ska inte tillbe dem eller tjäna dem. Matteus 22. Jesus svarade, du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta och av hela din själ och hela ditt förstånd. Detta är det största och främsta budet. Gud kommer inte att tillåta någon konkurrens om vår hjärtan. Andra Moseboken 25. Ty jag, Herren, din Gud, är en nitälskande Gud, som låter straffet för fädernas missgärning drabba barnen, ja, 3:e och 4:e släktledet när man hatar mig. In English we translate God says I am a jealous God. På engelska brukar vi översätta till jag är en svartsjuk Gud. And I understand that the Swedish word has a little bit different connotation. Och jag förstår att det svenska ordet nitälskande har lite annan betydelse. How can God be perfect and still be jealous? Hur kan Gud vara ofelbar och ändå vara svartsjuk? Han har rätt till det. He's got the right to be sinful if he wants to. He's not sinful. But han kräver vissa saker av oss som han har rätt till. Till exempel att vi ska älska honom av hela vårt hjärta. Och det har han rätt till. Det kan ju låta som att det är egoistiskt då. So is it okay to be jealous? For him. För han. Is it okay only for God to be jealous? Är det bara för Gud som det kan vara rätt att vara svartsjuk? Nej, äktenskap till exempel. Det är viktigt att inte blanda ihop det med avundsjuka och svartsjukhet. Att man inte önskar något gott som man skulle vilja ha själv. Eller om man
Det är skillnad på vad man menar med svartsjuka. Did you get that? Envy and jealousy? Okay. Yeah. You have the same problem in English, that the word jealous usually has a negative tone to it. Vi har samma problem i engelskan då, att svartsjuk eller jealous på engelska har en negativ klang. But if we listen to English very carefully, we realize that the problem isn't jealous. Men om vi lyssnar på det här på engelska eller ordentligt, då märker vi att just ordet jealous är inte problemet. You'll hear people say, he's so jealous. Ofta kanske någon klagar över att han är så svartsjuk. Or he's too jealous. Eller att han är för svartsjuk. Or he's suspiciously jealous. Eller han är svartsjuk in till förföljelsemani. The word jealous is a neutral word. Ordet svartsjuk är egentligen ett neutralt ord. It means that you defend or protect what is yours. Det betyder att du försvarar eller skyddar det som är ditt. And so it's really what Wolf was saying. God says, I have the right to your worship and to your obedience and to your respect. Så att Gud säger då att jag har rätt till din tillbedjan och din respekt och din kärlek. And I am jealous of that. I'm going to defend that or keep it for myself. Och jag är svartsjuk när det gäller det. Jag tänker försöka skydda det och se till att du tillber mig. In the same way, Wolf said in marriage, a husband has a right to be jealous in the sense that that's my wife. You don't have any right fooling around with her. På samma sätt som i ett äktenskap har ju både mannen och kvinnan en rätt att säga det här är min partner. Vi har utväxlat löften och du har ingen rätt att näsla dig in där. In fact, we'd have a problem, I think, with a man who didn't feel any jealousy if somebody was fooling around with his wife. Så i själva verket är det väl så att den personen har väl ett problem, och församlingen bör kanske känna omsorg om en person som tycker att det inte spelar någon roll om ens make eller maka umgås med andra på ett felaktigt sätt. So God makes it very clear that he is going to insist or wants to hold on to the honor and the obedience and the worship that belongs to him. Så Gud gör det väldigt klart att han tänker försvara och hålla fast vid den lydnad och den trohet och den tillbedjan som tillhör honom. Så Gud kommer inte till låta någon konkurrens vår hjärtan. Jesaja 42, vers 8. Jag är Herren, det är mitt namn. Det är inte min ära åt någon annan, eller mitt lov åt avgudabilder. This verse, by the way, is the commentary or the explanation of what God means when he says, I'm a jealous God. Den här versen förresten förklarar den som vi läste förut, vad Gud verkligen menar med att han är en svartsjuk eller en nitälskande Gud. Jesus begär den främsta platsen i våra liv. Lukas 9. Hermany? Till en annan sade han, följ mig. Mannen svarade, Herre, låt mig först gå och begrava min far. Jesus sade till honom, låt de döda begrava sina döda, men gå du och predika Guds rike. En annan sade, jag vill följa dig, Herre, men låt mig först ta farväl av min familj. Jesus svarade, ingen som ser sig om sedan han har satt handen till plogen passar för Guds rike. I don't think we have to look up the next parable. We're familiar with the invitation to come to the banquet and how the people made excuses why they couldn't come. Jag tror inte vi behöver leta rätt på nästa bibelställe här. Ni känner till den här liknelsen när kungen bjuder in till en stor måltid och människor kommer med olika ursäkter varför de inte kan dyka upp.
But if you read in the Old Testament, the prophet Elisha used exactly the same excuses or the same words when Elijah called him to come follow. Men vi ser i Gamla testamentet hur Elisa använder samma ursäkter när Elia kallar honom till att vara en Guds profet. He says he's going to have to go home and say farewell to his family and to sell off his oxen before he could follow. Han säger att han vill först ta farväl av sin familj och sälja sina oxar och liksom göra klart sina världsliga affärer först innan han kan följa Herren. And when Elisha said that, it was perfectly okay, according to the Bible. But Jesus condemns people for saying the same thing. Och det märkliga här är att för Elisa så var det inte fel att vilja på något sätt avsluta saker innan han satte igång med sitt verk. Men samtidigt märker vi här i Nya testamentet att Jesus nämner de här människorna som dåliga exempel. What's the difference? Why was it okay for Elisha and not okay for the people in Jesus' dealings? Vad är skillnaden alltså? Varför var det okej för Elisa men inte då bra, någonting Gud misshagligt i Jesu liknelse? Jag tror man kan säga samma saker, men man kan ha olika meningar med vad man egentligen har tänkt göra med det. Så även om de säger samma saker så kanske Gud visste att i Elisas hjärta så han skulle verkligen bara gå och sälja sina kor kanske och verkligen komma tillbaka sen. Men den andra kanske bara hade en ursäkt, jag kommer sen, och så kommer han inte. Yeah, so in the case of Elisha, those were simply preparations so that he could come. And they were not excuses. They were the exact opposite. They were making it possible now for him to come and follow. Så för Elisa är det här förberedelser som han vill göra innan han följer Herren, inte ursäkter för att slippa följa Herren. And in the other case, they're simply excuses because the persons do not want to come and follow Jesus. Och i det andra exemplet så är det frågan om ursäkter som folk gör för att de inte vill följa Jesus. So it's the difference of what's in the heart, what was meant by those words. Så det är hjärtats mening som avgör och Gud ser till hjärtat. Lukas 14, vers 26. Någon kommer till mig och inte hatar sin far och sin mor, sin hustru och sina barn, sina bröder och systrar, och även sitt eget liv, så kan han inte vara min lärjunge. So does Jesus mean that we're supposed to hate our parents and our wife and our children and our brothers and sisters? Vill Jesus att vi ska hata vår hustru och våra barn? Vad säger ni? Är att de inte får stå i vägen för ingenting får stå i vägen när man söker Guds rike. Okay. Så att när man säger hata i den här meningen så är inte det på samma sätt i svenskan som när vi säger att vi hatar någonting. Jag har läst någonting om att det är ungefär som att det har inte den bokstavliga betydelsen hata egentligen. Som jag har hört det, men jag vet inte om det stämmer. How do you know that it's not to be taken literally and that we are supposed to hate our parents and our family? Hur vet vi att det här bibelstället inte ska läsas bokstavligt? Att det inte bokstavligen betyder hata dina föräldrar, hata dina bröder och systrar. Ja, det motsäger ju ett av budorden. Du ska älska din fader och din moder. Det kan ju inte vara Jesu mening att bryta något av budorden. Jag tror att hat är att vilja få bort någon. Få bort. Men det kan vara olika. Det kan vara att döda någon. Och är förbjudet då. Men att få bort någon är också att få bort någon
så att det inte hindrar från att Kristus får vara så, bort från Kristi väg, förstår ni? Bort så att Kristus finns där i centrum. You actually have language like this often in the scriptures, forming a clear black and white contrast. Vi märker att skriften ofta ställer upp motsättningar. Det blir svart eller vitt. Man ställer upp motsatspar. And that's kind of the way Proverbs are set up. Proverbial or ordspråk, the way they're set up. Och så fungerar också ordspråk om man tänker på det. We know from the fourth commandment, from many other Bible passages, that we are not to hate our family. For that matter, even to hate our enemies we're not supposed to. Vi vet utifrån fjärde budet och ifrån många andra bibelställen att det är inte bara så att vi inte ska hata vår familj. Vi ska inte ens hata våra fiender. But Jesus makes it clear that he must come first and everything else must be second. Men Jesus gör klart i det här bibelstället att han måste komma först i våra hjärtan och allting annat på andra plats. If we believe Jesus' words, will that make us a worse or a better spouse? Om vi tror på Jesu ord, kommer det att göra oss till en bättre eller sämre make eller maka? If I love Jesus first and put him above everything else, am I going to be a better or a worse husband? Om jag älskar Jesus över allting annat och sätter honom högst, kommer det att göra mig till en bättre eller sämre medmänniska eller make eller maka? Harmony says, better. Varför? Om man gör tvärtom så att människorna, man sätter människorna först, man sätter makan först, där Gud skulle vara, då blir man sämre egentligen. Om man fyller tomrummet efter Gud med människor, då blir man en sämre i sina relationer till människorna också. En sämre människa. De är på fel plats. Varför? I think we might. You try that one, but I'm going to see if I... No, this is not... No, I don't think I have any. You're right. When we place God first, that makes us a better husband or wife. Du har rätt. När vi sätter Gud först så blir vi bättre som make eller maka. If we don't have God first, then all of our actions are just motivated basically either by selfishness, what we think we can get out of it, or what we think the other person is putting into a relationship. Om Gud inte kommer först för oss, så då motiveras vi antingen av egoistiska skäl. Vad gynnar mig? Eller skäl där man försöker se till vad gör han eller hon för mig som jag på något sätt måste betala tillbaka. If it's selfish, then we think, I'm only going to give as much as I can think I'm going to get something back for. I'm only going to contribute as much as I see reason or benefit for me. Antingen tänker man, om man då tänker egoistiskt, hur mycket kan jag tänka mig, hur mycket känns rimligt att offra för den här människan? And if I'm only thinking in terms of I'm going to measure by the other person and only try as hard as they do,
then it's always going to look like it's the other person's fault. If we have a problem, it's because they're not trying hard enough, and I can excuse my actions. Och om det är så att vi mäter och försöker uppnå millimeter rättvisa och tänker jag ger bara exakt lika mycket som jag får, då kommer det alltid att vara möjligt att skylla på den andra om man har ett problem i en relation. Det är den andra som inte anstränger sig tillräckligt mycket. But this is the important relationship. When we want to serve God, and God is bringing his power into us, then we see the people around us as ways that we can serve God. Men om man ser det på det här sättet istället, att vi älskar Gud högst och han skänker kraft till oss att göra det som är rätt, då kommer också människor omkring oss att vara tillfällen för oss att tjäna Gud. Och alltså spelar det egentligen ingen roll då ifall de har, som vi tycker har fel och brister, utan vi vill ändå tjäna dem och behandla dem väl. I want to serve God. To serve God, I know one way to serve God is by being the best husband I can be. Jag vill tjäna Gud, och jag vet att ett sätt att göra det på är att vara den bästa make som jag kan vara. See, it doesn't matter whether my wife is appreciating me or not. I'm serving God by trying to be a faithful husband. Och då spelar det ingen roll egentligen om min maka uppskattar det jag gör för henne eller inte. Utan jag tjänar ju Gud oavsett. And if my wife is ornery or miserable, that's not an excuse for me not to serve God. Om till exempel min hustru är på dåligt humör eller gnäller eller jag tycker att hon behandlar mig illa, så är ju inte det en anledning för mig att inte tjäna Gud. And in fact, when she's ornery or miserable, that's an even a better opportunity to serve God because I can act in a godly way toward her, even though she isn't responding. Och är läget sånt, alltså att jag inte får det gensvar jag tycker att jag förtjänar, att hon är negativ, ja då har jag ju en ännu bättre tillfälle att tjäna Gud, därför att då kan jag agera mot Gud eller mot henne som Gud gör mot oss, alltså förlåtande och nådig. Or why does a wife and a mother dust the house and vacuum the carpets and keep the house clean? Varför är det så till exempel att en mor eller en hustru städar huset? Does she do it because her husband's going to say, "Oh, thank you for dusting the house today"? Gör hon det för att hon väntar sig ett tack från sin make? Vad härligt det ska bli när han säger tack ska du ha för att du har dammsugit. Or does she do it so that when the kids come home from school, they can walk in and say, "Oh, mother, thank you for dusting my room today and cleaning up the things that were on the floor"? Eller gör hon det för att barnen när de kommer hem ska stanna upp och säga vad vackert det är, vad fint städat. Tack för att du har plockat upp allt. If she does it for those reasons, she's going to be pretty disappointed and frustrated. Om det är hennes skäl så kommer hon förmodligen att bli besviken. Because there aren't too many husbands that express a lot of appreciation about the house being vacuumed or dusted. För det är ont om äkta makar som uttrycker en stor tacksamhet över att huset blir städat. And there's even fewer kids who express appreciation that you cleaned up their room for them. Och förmodligen ännu färre barn som är tacksamma för att man städar deras rum. But the Christian wife will do those things because that's a way for her to serve God. Men en kristen hustru kan göra till exempel sådana saker därför att det är också ett sätt att tjäna Gud. God has given me my family. I can serve God by trying to faithfully care for the family that God has entrusted to me. Gud har gett mig en familj och då kan jag tjäna honom genom att troget tjäna de människorna i min familj. So Jesus' words are right. That if we place God first, we're actually going to be a better husband or wife because we see that there's a high purpose in that role that we have. Så Jesu ord stämmer alltså. Det är så att om vi sätter Gud först så kommer vi också att vara bättre medmänniskor, bättre makar, bättre makor och så vidare.
Because all these opportunities out here to other people are a way that we can serve God and show our love for Him. För alla människor omkring oss erbjuder en möjlighet för oss att tjäna Gud. Sidan 10. Syndiga frestelser kommer och kommer inifrån och utifrån. Först Timotheus brevet 6. Men de som vill bli rika, de råkar ut för frestelser och snaror och många oförnuftiga och skadliga begär som störtar människor i fördärv och undergång. Till kärlek till pengar är en rot till allt ont. I sitt begär efter pengar har somliga kommit bort från tron och vållat sig själva mycket lidande. Kärlek till pengar är problemet. Lukas 12. Kalla? Sedan sade han till dem: se till att ni aktar er för allt slags girighet. Ont. I sitt begär efter pengar har somliga kommit bort från tron och vållat sig själva mycket lidande. Kärlek till pengar är problemet. Lukas 12. Kalla? Sedan sade han till dem: se till att ni aktar er för allt slags girighet. Till människans liv består inte i att hon har överflöd på ägodelar. Och han berättade en liknelse för dem. En rik man hade åkrar som gav goda skördar. Och han frågade sig själv: vad ska jag göra? Jag har inte plats för mina skördar. Så här vill jag göra, tänkte han. Jag river mina logar och bygger större. Och där samlar jag in all min säd och allt mitt goda. Sedan vill jag säga till mig själv: kära själ, du har samlat mycket gott för många år. Ta det nu lugnt, ät, drick och var glad. Men Gud sa till honom: din dåre, i natt ska din själ utkrävas av dig. Och vem ska då få vad du har samlat ihop? Så går det för den som samlar skatter åt sig själv, men inte är rik inför Gud. Girighet är problemet. Vi alla begår synder. Otacksamhetens synd. Romarbrevet 1, 21. Helga? Fastän de kände till Gud prisade honom inte som Gud eller tackade honom, utan för sina falska föreställningar, så att mörkret sänkte sig över deras oförståndiga hjärtan. Well, we remember the 10 lepers and only one came back to thank Jesus. Vi kommer ihåg de 10 spetälska, där bara en kom tillbaks för att tacka Jesus. Martin Luther sa: tacksamhet är den enda saken som vi kan ge Gud. Redan tillhör allt annat honom. Missköttelsens synd. Matrester duger till Gud. Malaki 1. Om ni bär fram ett blint djur som offer, är inte det något ont? Om ni bär fram det som är lamt och sjukt, är inte det något ont? Kom med sådant till en ståthållare. Tror du han blir glad och har nådigt emot dig, säger Herren Sebaot. Som offer bär ni fram det som är stulet och djur som är halta och sjuka. Sånt offrar ni. Och det skulle jag med glädje ta emot av er, säger Herren. Förbannad är den som handlar svekfullt, den som i sin jord har ett djur av hankön, men ändå, när han gör ett löfte, offrar åt Herren det som är vanställt. Ty jag är en stor konung, säger Herren Sebaot, och mitt namn är fruktat bland hedna folken. Were there circumstances where a blind animal or a sick animal could be an acceptable offering to the Lord? Fanns det tillfällen då ett sjukt djur eller ett blint djur kunde vara ett acceptabelt offer för Herren? Vad säger texten? Precis. The problem here is they had healthy animals, but they're giving the Lord the sick ones and keeping the healthy ones for themselves.
Precis, problemet här är alltså att de här människorna har friska djur, men de behåller dem själva och så ger de det sämsta de har till Herren. We'll see as we study stewardship that the Lord never asks us to give what we don't have. Vi märker det när vi studerar förvaltarskap, att Herren ber oss aldrig att ge saker som vi inte har. But he asks us to faithfully use what he has given us. Men han ber oss att troget använda det som han har gett till oss. Hathikhetens synd, eller en med först attityd. Ulf? Filippe 2:3-4. Var inte självupptagna och stolta. Var istället ödmjuka och sätt andra högre än er själva. Säg inte på ert eget bästa, utan tänk på andra. In Matteus 6. 21 och 24. Ty där din skatt är, det kommer också ditt hjärta att vara. Ingen kan tjäna två herrar. Antingen kommer han då att hata den ena och älska den andra. Eller kommer han att hålla sig till den ena och se ner på den andra. Ni kan inte tjäna både Gud och mammon. Det finns konsekvenser i våra vardagliga liv när vi syndar. Hagi? Ni väntade er mycket, men se, det blev litet. Och när ni förde det hem, då blåste jag bort det. Varför, säger Herren Sebaot? Därför att mitt hus ligger i ruiner, medan ni har bråttom, var och en med sitt eget hus. Därför har himlen över er hållit tillbaka sin dag, och jorden har hållit tillbaka sin gröda. Jag har kallat på torka att komma över landet och över bergen, över säden, vinet och oljan, över det som jorden alstrar, över människor och djur och över era händers arbete. They were cheating the Lord, and the consequence was the Lord sent drought on the land so that they also had shortage. De hade uppträtt svekfullt mot Gud, och konsekvensen blir alltså att Gud sänder svält och torka över landet. Remember also in 1 Corinthians when they were misusing the Lord's Supper. Ni kommer kanske ihåg exemplet från första Korintierbrevet där Herrens nattvard missköts, används på ett felaktigt sätt. And Paul says that's why some of you are sick and why some have even died. Och Paulus säger, det är anledningen till att en del av er är sjuka och en del till och med har dött. There are consequences that come because of our sins. Det finns konsekvenser när vi handlar mot Guds vilja. Malaki 3. Får en människa stjäla från Gud, ändå stjäl ni från mig. Ni säger, vad har vi stulit från dig? Tionde och offergåvor. Förbannelse har drabbat er, ty ni och hela folket stjäl från mig. Again, förbannelse har drabbat er because they have stolen from the Lord. There's a real good illustration that comes off of this Bible verse. Det finns ett bra exempel, en bra illustration som har att göra med just den här bibelversen. And the illustration shows a gun pointing at somebody's head. Och illustrationen visar på ett skjutvapen som pekar mot en människas huvud. And the voice that's holding the gun says, your money or your life. Och den personen som håller pistolen säger, pengarna eller livet? And the man replies, take my life. I'm saving my money for my old age. Och den person som blir hotad säger, ta mitt liv. Pengarna vill jag spara tills jag blir gammal. Till sist har synd eviga konsekvenser. Vi tänker på Judas. Vad var hans svaghet? Inte gick det. Han hade syndat att han inte kom tillbaks till Jesus. Ja. Och vad var hans svaghet? Girighet. Okej, ja. Han tycker om pengar. Ja.
And that weakness led to his eternal destruction as far as we can tell. Och så vitt vi vet så ledde den svagheten, alltså girigheten, till hans eviga fördömelse. Or we have the parable of the rich man and Lazarus. The rich man had it all in this world, but wakes up in hell. Och vi har liknelsen om Lazarus och den rike mannen. Den rike mannen har allting i denna världen, men vaknar upp i helvetet. We conclude from that parable because he was not a believer in the Lord. Vi förstår av liknelsen att anledningen till att han hamnar i helvetet, det är att han inte tror på Gud. And that showed especially by the evidence. The parable does not show him doing acts of kindness with that money, but using it selfishly for himself. Och liknelsen tar upp hur han använder sina pengar på ett själviskt sätt och inte använder det för att hjälpa andra. And then there's Ananias and Sapphira, who tried to cheat the Lord, keep the money for themselves, lie about it. Sen har vi Ananias och Safira som dels behåller sina pengar för sig själva, men sen dessutom ljuger inför Gud. And were struck down because of that. Och dog på grund av det. Gud kommer och döma vår förvaltning. Lukas 16. Den som är trogen i smått är också trogen i stort. Och den som är ohederlig i smått är också ohederlig i stort. Om ni inte varit trogna i fråga om den ohederliga mammon, vem vill då anförtro er den sanna rikedomen? Och om ni inte varit trogna i frågan om det som tillhör en annan, vem vill då ge er vad som tillhör er? I Matteus 25 och i Lukas 19 har vi två liknelser om talenterna. De är olika. What's the difference between these two? There's two different parables Jesus told about talents. And they're different and they have a different lesson. Jesus berättar två olika liknelser om talenter och de är olika, de här två liknelserna. På vilket sätt då? På vilket sätt är deras skiljer sig deras poänger åt från varandra? Do you remember what's the basic difference between the two parables on the talents? Kommer ni ihåg den grundläggande skillnaden mellan de här två liknelserna om talenterna? In the one parable, one man is given 5 talents, another 2, another 1. Den ena liknelsen är där 3 män blir anförtrodda olika summor. En får 5 talenter, en får 2, or 3, 2 or 3? 2. Och den sista får 1 talent. And this parable illustrates the fact that we receive different gifts from the Lord. Everybody doesn't receive the same thing or the same amount. Och den här liknelsen visar på att vi får olika gåvor av Herren. Dels får vi olika gåvor, men sen får vi också olika stora gåvor kanske, eller olika många gåvor. In the other parable, 10 servants are come before the master, and each one gets 1 talent. Den andra liknelsen är det 10 tjänare som kommer inför sin herre, och där får alla 1 talent var, alltså samma summa. And in this parable, then, the point would be that we all have received gifts or trust from the Lord. Och i den liknelsen så är poängen då att vi har alla mottagit gåvor från Herren. In the first parable, the 2 faithful servants doubled what they had been given. Den första liknelsen så ser vi hur de 2 trogna tjänarna fördubblade de gåvor som de hade fått. In the second parable, there were different results. One gained 10, another 5, another... Well, the other one didn't get anything. So one gained 5, one gained 10. You're still talking about the second one. In the second one, yeah. Ja. Och den andra ser vi att det också blir olika resultat. Right. But they both started with the same. Men båda började med samma utgångspunkt.
So in the second case, it shows we've all received gifts and everybody won't produce the same results. Så den liknelsen visar alltså hur vi alla fått gåvor, men att vi alla inte kommer att kunna redovisa samma resultat. We're not going to all be equally successful, but that doesn't mean that one is less faithful than the other because the results are different. Alla kommer inte att vara lika framgångsrika, men det behöver inte nödvändigtvis betyda att man inte har varit trogen i sin tjänst. But the basic message of both parables is the same. Whether we've received different gifts or whether we have different results, the Lord calls upon us to faithfully use what he has entrusted to us. Men grundbudskapet är samma sak i de här liknelserna, nämligen Gud har gett oss gåvor och han förväntar sig att vi ska förvalta de gåvorna på ett troget sätt. Så, förvaltningen är ofta en obekvämt ämne eftersom lagen arbetar som en spegel och en traktorarkant. Lagen spelar visar vår syndighet och det eviga fördömelse som vi förtjänar eftersom vi inte har varit trogna förvaltare. Lagens tiglande makt hjälper till att hindra och slå ner vår gamla människa. To this point, our study should be pretty negative. Så här långt har vårt bibelstudium varit på ett sätt tagit upp negativa saker. And usually the subject of stewardship is negative in people's minds. Och vanligtvis så är ämnet förvaltarskap någonting negativt för människor. Because whenever we hear the law, it shows us our shortcomings. För alltid när vi hör lagen så visar den oss på vilka sätt vi inte har nått upp till den. And that's why we won't take a coffee pause now, because you dare not leave until you hear the gospel side of the message. Och därför tänker vi inte ta någon rast nu, för då vi vill inte att någon ska kunna smita ut här innan han fått höra evangelium. Sidan 12. Evangeliet är den kristna förvaltarens motivation och makt. Evangeliets budskap är inte gör detta, men det hände. Inte du måste göra detta, men titta på vad Gud har gjort för dig. Gud ger oss tron och förlåtelsen som Jesus vann genom att predika evangeliet. Vi förklaras rättfärdiga genom tro på grund av Guds nåd. Galaterbrevet 3, vers 13. Kristus friköpte oss från lagens förbannelse när han blev en förbannelse i vårt ställe. Det står skrivet: förbannad är var och en som är upphängd på ett träd. In Romarbrevet 3. Vi hävdar att människan förklaras rättfärdig genom tro, utan laggärningar. So, utan laggärningar, which means also without being perfect stewards of what God has given us. Så utan laggärningar innefattar ju att vi blir förklarade rättfärdiga även utan att vara perfekta förvaltare. Evangeliet säger att Gud är din läkare. Han försätter sig och återlösa, förnya, återställa och använda syndare igen. Han helgar oss, det vill säga han sätter av oss för sin tjänst. En helgan av oss för sin tjänst. En helgan är en som sätts av för Guds tjänst. Gud gör oss till det heliga. When we think of the saint as a holy person, we usually think of the emphasis one without sin. När vi tänker på ordet helgon, ordet helig, då tänker vi oftast på någon som inte har någon synd. That's okay, but that's really missing most of the point. Och det är väl inte fel. Men om man tänker på det så missar man ändå huvudpoängen.
We are holy people in God's eyes because our sins have been washed away. That's correct. Som troende så är vi heliga i Guds ögon därför att våran synd har tvättats bort. Det är sant. But the real meaning of the word is that we now have been set aside, consecrated for God. Men den verkliga meningen är egentligen att vi har satt åt sidan, att vi har blivit helgade åt Gud. We now are in God's service. Nu tjänar vi Gud. We're God's people. Vi är Guds folk. Första Petrusbrevet 2. Och våra synder bar han i sin kropp upp på korsets trä, för att vi skulle dö bort från synderna och leva för rättfärdigheten. Och genom hans sår har ni blivit botade. Notice the verb tenses. Lägg märke till verbens tempus. We have been. Vi har blivit. We have been healed. We have been made saints. Vi har gjorts till helgon. Galaterbrevet 2. Jag är korsfäst med Kristus, och nu lever inte längre jag, utan Kristus lever i mig. Och det liv jag nu lever i min kropp, det lever jag i tro på Guds son, som har älskat mig och utgivit sig för mig. We have the custom in the United States of dressing the confirmands, the young people being confirmed, in white robes. I USA så har vi som vana att låta konfirmanderna klä sig i vita skrudar, vita dräkter. And the idea is to remind them they now are God's saints, people that have now been sent out to live for God. Och anledningen till att vi gör det är att vi vill visa på att nu är konfirmanderna tagna åt sidan. De är nu Guds folk och Guds heliga. And that's kind of the exact opposite of the way we often look upon it. Och det är egentligen själva motsatsen till hur vi ofta ser på konfirmationen. Well, or just Christian life in general. Aha. Eller snarare kristet liv. We kind of look at it like this. Vi brukar se på det så här. It's like every Sunday we come to church with our big garbage bag full of all of our sins and weaknesses, and we take them and we dump them on the altar and let the Lord take care of them. Man kan tänka på det så här. Varje söndag så kommer vi till kyrkan med vår stora säck med synder som vi vill bli av med. Och så dumpar den på altarringen och säger: Gud, du får ta hand om det här. And we know that the Lord forgives us, and we know that we walk away with the bag empty. Och vi vet att Gud förlåter oss våra synder och att vi får gå därifrån med en tom säck. But then don't we sometimes live like our whole purpose in life during the next week is to fill up the bag again? Men är det inte ibland så att vi beter oss som att vårt enda syfte med livet är att ägna den kommande veckan till att fylla på säcken igen? We want to make sure we have enough to dump on the altar next week when we come back again. Måste se till att vi har en rejäl laddning nästa vecka också. But the whole point of the gospel is that we're a new person now. We go out and we live our life for God. Men själva poängen med evangeliet är ju att nu är vi nya människor och vi får chansen att gå ut i livet och leva för Gud. And in fact, the Lord already has a whole life of good works all prepared for us. All we have to do is walk down the road. He's got them all figured out. Och i själva verket är det så att Gud till och med har förberett våra goda gärningar. Och allt vi behöver göra är att bege oss ut i livet, så kommer vi att möta de situationer som Herren har tänkt ut åt oss. And He's already figured out all the good things He's going to accomplish through our life. Through our efforts. Han har funderat ut vad han ska åstadkomma genom oss och genom våra ansträngningar. Så vår nådiga Gud lovar makt. Denna makt kommer inte från oss själva, men den är evangeliets äkta makt. Nu kan vi leva ett liv fyllt med goda gärningar, eftersom Gud har gjort oss till nya, heliga, gudomliga varelser. Han ger oss makt och lever våra liv till hans härlighet. Johannes 15. Vers 5. Jag är vinstocken, ni är grenarna. Om någon förblir i mig och jag i honom, bär han rikt frukt. Ty utan mig kan ingenting göra. Efesierbrevet 2. Vers 10.
Till hans verk är vi skapade i Kristus Jesus till goda gärningar som Gud har förberett så att vi ska vandra i det. Oh, Efesierbrevet 4. Ni har lämnat ert förra liv och lagt av den gamla människan som går under, bedragen av sina begär, och ni förnyas nu till ande och sinne. Ni har iklätt er den nya människan som är skapad till likhet med Gud i sann rättfärdighet och helighet. I think we notice the verb tenses again. Tror vi lägger märke till verbens tidsformer igen. We've left our former life. We've been dressed now in the new man. Vi har lämnat vårt förra liv. Vi har iklätt oss den nya människan. Det är dåtid allt det här. Det har redan hänt. And now we go out to live a life like God in true righteousness and holiness. Och nu ska vi gå ut och leva ett nytt liv i Gud, i rättfärdighet. Kristen förvaltning som alla helgesens faser når aldrig fram till fullkomlighet på jorden. Vår gamla människa och vår kristna människa fortsätter att kämpa om herravälde över oss. Paulus säger inte att det inte kommer att finnas någon synd, men han säger att synden inte kommer att behärska oss. Kristus kommer att befria oss. Det fick jag